Ja, vi är ute i skogen här då. Det är kölsvart. Våra nattliga promenader. I Sverige. Vi är i Sörmland i alla fall. Ja. Mer vet vi inte. Nej. Det var skog vid sidan. Och det är allt vi vet. Titta, det är någon som kastat ur julgrana för 7 år sedan. Fan vad man skulle skita på sig om det kommer en rådjur eller något. Något. Det är ett Blair Witch-projekt det här. Mm. Det är något som har gått där. Det kommer rådjur. Ja, nöt. Vad ser jag? Jag har blömmarna. Osinkade damer. Jo, stora fan finnar i hela trynet har jag med. Titta, sicken söt liten gran. Vart om en? Vägen leder. Nej, det vet ingen. Vi kanske hamnar i en annan stad. Filmen! Din! Alltså, du går här då på mig, då? Vågar du inte? Är du mörkrädd, Vimmer? Vad ser du? Du är lös och du håller dig till mig. Så är jag. Vad ser du? Ser du han studsar så sött? Bra! Och den här vickar. Ja. Ja, den leder ju någonstans.